Ja, Lila Lindholm gästar oss i köket här i Nyhetsmorgon idag. Och Supermat, berätta varför det Jo, för På torsdag börjar min nya serie, mm. och jag lagar mat igen. Mm. Det var ju roligt, för jag började vad var det, 2004 ja, med Leilas mat. Men nu har det blivit Lila supermat, så jag har gjort en viss utveckling. Ja, alltså. men visst. <laughs> vad, Berätta, vad, vad är då supermaten? för något? Ja, men något? Supermat är egentligen... ska jag säga mat som är gott för kroppen. Och kontentan liksom, är väl enkel och superfräsch mat mm. som riktar sig till alla. Även de som känner att jag är inte så bra på att laga mat. Eller, eh, alltså, åh, jag älskar Leilas alla goda muffins och kladdkakor. Ja, Då kan precis. Vara bra. Ja, men de får också de får sitt. För det Man får det. vara en hel del liksom, alternativ. Man kan säga att jag lagar mat på ett lite innovativt sätt. Mm. Det är väldigt mycket god saker. Och i form av mat och... Ja. Liksom, det är till och med något som... Om man nu kan säga att det finns nyttigt godis, men så nyttigt som det kan bli. Kan man man säga det supergott? finns nyttigt godis, ja. Lilla? ja, det kan man göra. Ja. Man kan ju säga att det finns... Alltså, socker är ju socker, oavsett om det är strösocker eller dadlar. Mm. Så det är ju socker, men äh, det är ändå kanske ett alternativt godis. Mm. Nej, men jag, lite, lite. Jag, kan, jag kan bli övertalad. Vad är det du kommer bjuda på för, för här I denna morgon. Jo, men idag så ska jag, göra, det ska jag göra en granola på quinoa mm. som är superladdad med liksom protein och äh, ja, näring, helt enkelt. Mm. Så Det är lite superfood-ingredienser och mm. väldigt väldigt enkelt att göra själv. Och dessutom så har man ju koll på hur mycket socker det är. För när du köper flingor idag så kan det vara hur mycket socker som helst. Det är. Ja. Äh, vilket i inte behöver vara fel. Nej. Men, men okay. man, jag tror man, ska, man vill väl kanske tänka så här att ja, men tårta äter jag gärna, men ja. kanske inte sju dagar i veckan. Nej. För sån är jag, jag, äter allt, bullar och liksom. Eh, men, man unnar man, sig en slice på Ja, slags men man kan ändå igen, liksom. vara lite så här. Ja, man vill ändå äta fräscht och hälsosamt, tror jag oh. de flesta vill. Mm. Så eh. det blir en sån som så man kan ha, liksom, det är ju en bra söndagsgrej faktiskt, ja. till brunch ja, och frukost och så, eller hur? Mm. Wow. Den ska så rostas i det... ugnen, så det tar lite tid. Men mm. Sen ska jag göra en, en hawaiian en poke bowl. Ja, det är ju så spännande. Det ja. har ingenting med pokémon att göra. Nej, det har inte det, nej. men man skulle gärna glida lite på den vågen. Ja, det, gärna. Eh, nej, men det är egentligen en sashimi skål kan man säga. Mm. Alltså, överhuvudtaget, bowls just nu. Att laga mat i och liksom servera i olika skålar och sånt, ja. det är ju så himla populärt. Nu verkar här det här bli lite starkt. Liksom. Tänk att en, en smoothie blir så vacker när man lägger i ja. en skål. Liksom. Ja. Eller hur? Ja, nej men, så Ja. den är, det är också jätteenkel rätt som man kan både ha som rätt men också äta till vardags. Mm. Som är supersmarrig. I serien så kommer jag också laga... Det är mycket grönsaksbaserat. Mm. Men jag vrider också. Jag tror att vi alla som konsumenter livsmedelskonsumenter idag är mer intresserade. Man vill, liksom, man vill konsumera rätt. Man vill göra rätt mm. för planeten och man vill göra rätt för... Liksom, hälsan, och sina barn och framtiden. Så Det finns väldigt många aspekter i det här mm. som gör tycker jag, att det blir en väldigt intressant programserie. Mm. Och vi ska få se ett smakprov från den ja. lite senare. Mm. Du hänger med oss här hela ja. morgonen, Lila. Vi yes. får komma igång med den där granolan då, om den ja. tog lång tid. Men ja. det är lugnt. Mm. Och nu ska vi över till köket, där det ju doftar så gott, Lila. Är det det här, eller? Ja. Ursäkta oh. om jag står och gnäller lite här. Nej, nej, det är bara. Jag håller på att svarva lite rättika. Det ska jag ha till min poké bowl, som jag gör sen. Ja. Poké bowl är ju typ en sashimi-rätt, kan man säga. En hawaiiansk mm. rätt, mm. som har funnits i alla, alla år men som först nu liksom har blivit... Det går som en våg över världen med poké bowl. Mm. Och vad är det som är så magiskt med en poké bowl? Nej, men det jag gillar med den det är att det är väldigt fräscht. Att det är liksom enkel, fräsch mat och väldigt lätt att göra själv hemma. Mm. Och Sen så har jag rostat en granola, mm. men det är inte vanlig granola utan Nej. jag har gjort den på quinoa. Så den är väldigt rik på... Det finns ju oxyafrön, och, och den är liksom väldigt rik då på eh, antioxidanter, mm. omega-3-fetter. Och, och väldigt eh, god. Väldigt proteinrik. Och man står sig väldigt bra på den om mm. man äter den som frukost. Så du ska få smaka. Är den då egentligen glutenfri nästan? Ja, eller? det är en glutenfri ja. granola. Och Det här är två av mängder av rätter som jag ska göra i nya tv-serien som mm. börjar på torsdag 21.30. Mm. Så god! Och jag vill ju liksom laga, jag vill ju att mat ska vara för alla. Att det ja. ska vara lättillgängligt, att man ska känna sig, ja men det där ska jag göra. Mm. Det där är enkelt, det kan jag fixa. Och sen så vill jag också att man liksom ska få mängder av inspiration och nya idéer på mm. eh, nya sätt att liksom laga mat på. Jag tycker att gemene man idag är så himla alla är så duktiga på att laga mat. Ja, är det så? Och det finns, ja, men jag tycker det. Och det mm. finns ett sånt stort intresse. Ja, gud, ja. gud Så då måste man vässa sig lite extra. Verkligen. Ja, alltså, vad, vad är det som är super med den här? Är det då just ingredienserna? Ja, men supermat är ju egentligen om man säger superfoods, det är ja. ju eh, nä, nä, extra näringstäta råvaror. Mm. Att man utgår från eh, rätt, liksom lagarätter rätter med väldigt, som är väldigt näringstäta. Ja. Så man får i sig, och det är ju jättebra av många aspekter, inte minst liksom för barn, och när man ska plugga och orka allting. Mm. Och sen så är ju trenden jättestor. Alla ska springa lopp och cykla, och liksom, mm. inte minst i vår ålder. Så mm, verkligen. Jag, ja, men springa ab lopp. Absolut. Har du något planerat? <laughs> ja. Jag ska åka till Chicago nu om eh, två veckor. vad ska du springa då? Eh, det blir en mil eller en halvmara. Halvmara? Ja, vet. vet du hur ja, långt det är? Nej, jag har inte gjort det förut. Nej. Det är, därför... det är mer än två mil. Du, du ska inte säga så. Vi har d här den här morgonen. Och vi har liksom Anders Hansen sen som kommer prata om hur fantastiskt det är med motion för hjärnan. Ja. Så jag ska inte säga det. Men jag tycker att en mil är grymt duktigt. Jag är så stolt över att jag ja. har klarat det. Ja. men det är, ju... det är en jättehärlig känsla. Ja. Att, liksom, jag trodde aldrig Eh, när jag sprang min första mil då grät jag vid så här, starten. för Jag tänkte bara Gud, jag trodde aldrig att jag skulle klara det. Jag trodde aldrig, det fanns inte ens att jag skulle göra det. Så du. <laughs> Känner igen, Det är härligt att ja, ja, sina, sina, sina begränsningar. Ja, men det är det Verkligen. Du, Lella, vi återkommer till dig härligt senare. Vi ska mm. titta på din Poké och eh, mycket mer. Vi ska prata mer också om ja. tv-serien. Ja. Vi går och... förstås. Ser här vad eh, du har svängt i köplela. Ja, här är snälla. Släng inte ihop något. Ja, men titta. <laughs> ja. Det känns som en röd tråd här ju med allting man ska tänka på inför hösten och mm. förhålla sig pigg och nu ja. supermat. Jag har lyssnat lite. Jag såg för lite har konstaterat. Mm. Hur många timmar? Fem kanske? Ja, ja du, du skulle säkert ha en del Det känner mig för lite, faktiskt, faktiskt. lite minnes Minnet är inte bra. Nej. Det kan vi konstatera. <laughs> ja. Lite doriskt. Så det är kanske är det. Jag ska bättra mig. Ja. Jo, nu vill ni smaka. Du har mm. ju smakat den här förut. Mm. Det här är ju en granola som är ut på chia, äh, chiafrön och quinoa. Mm. Eh, och choklad, eller kakao. Mm. Jättelätt att göra själv. Mm. Receptet finns på köket.se. Ja, det och det ska i min säga. kommande tv-serie, Supermat. supermat. Mm. Yep. Och, eh, nej, men det är lite kul med en, så här, protein boost istället för, Men man kan göra exakt samma recept med havregryn, om man känner det. Ja, jag vill det. smällde i mig en här vid niotiden. Ja. Perfekt! Nu är du mätt va? Ja, jag är ja. fortfarande mätt. Men jag är fortfarande tyckte på att smaka på den här. Och så håller jag på med två olika pokebowls. Mm. Och pokebowls är väl liksom en en sashimi skål kan man säga. Har du hört talas om poke bowls? Du har inte gjort det. Nej. Nej. Jag har gjort en med tonfisk och en med lax. Mm. Saffranslax. Här ska vi få smaka. Aha, kan jag... Så. Jag kan. Ah, den är inte, inte färdig. Du får bara en jävla. liten... Och sen har jag gjort en, en krispig liksom sallad med amamebönor, gurka, mm. mango, koriander, chili och lite syra. Mm. Visfrinsvinäger och lime. Och, så där. är en lite sötsida mm. Supergott. Värsta eh, ska, ska lägga färdigt. Så jag har jag svarvat lite rättika. Ja, det var det du gjorde med... Ja, med den här mojängen, ja. ja precis. Och det är lite så lägger man den i vatten, så blir det så här krispigt. Ah. Trevligt garnityr. Men du kan göra typ nudelpasta. Du kan göra pasta pesto på eh, typ zucchini med de där, ja. om man känner för det. Mm. Och så ja. lade ni kallt vatten för att få den... Eh... Lite extra krispig. Mm. Man kan svarva gulbeter och eh, typ mm. morot och rödbeta, polkaveta. Så fint. Mm. Hur viktig är maten för tröttheten och så? Ur ett hjärnperspektiv? Jag vet inte. Det har, har, har inte gjort så mycket forskning på det. Naturligtvis påverkar det, men ja. jag vågar inte svara på det. Nej, och Det kommer ju så mycket olika nyheter hela tiden. Alltså då så kanske inte jag forskaren. vet inte om jag vågar ifrågasätta en läkare här men det finns ju väldigt mycket forskning på att barn som äter ekologisk mat ja. får, har bättre, liksom, får bättre koncentrationsförmåga och bättre fokus. Och Det är ju också för att processad mat har ju mycket, liksom, innehåller ju ingenting energi, så att jag tror... det är bara min. Mm, <laughs> vad, Ni får liksom fortsätta den diskussionen här. <laughs> ja, och, och, vi säger varmt tack för att ni har varit med oss denna söndag. Ni hittar som sagt de härliga recepten på köket.se. Hej då! Mm. Ha en fortsatt skön dag. Åh, oh, det där tar jag. Tack!